Vi kan visa de bilderna, se om vi hinner det. Den. Mm, pappa på sanatorium, 10 år ja. Gammal. Mm. Det är din pappa. Mm. Mm. Och sen har vi nästa bild. Gabi. Ja, det är farmor och hennes make som inte var så snäll. Ja. Där är pappa och hans morfar och mormor som han trodde var hans första föräldrar 7 års tid. Just det, det är väldigt många vändningar. Den här det är, alltså min pappas liv är helt ja. Otroligt. Jag tycker också det är intressant. Jag kanske börjar med ändå att säga att han blir 84 år när han fick träffa sina halvsyskon. Det var ju tack vare din släkt först. Mm. Mm. Det är nog inte så dumt. Hur länge har du hållit på med DNA då? Sen 2015. 15. För det är, om du har hållit på så länge med annan släktforskning, det är ju sån revolution ja. Det där. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Peter Hager känner du inte till? Nej. Han bor ju också på Gotland, det är Sixtens son. Det är så lustigt, vi satt och drack vin med Sixten där och surrade en hel kväll. Han ville inte sova det kvar. Ja, det är väl 2 år sedan. Ja. Före corona. Och så var vi där året innan. Ja, vi ska fortsätta med veckans tema som handlar om DNA som har förändrat livet för väldigt många. Framförallt så är det ju släktforskningen med hjälp av DNA som där har hänt väldigt mycket. En historia idag handlar om Torsten Simander som han blir 84 år gammal innan han fick träffa sina halvsyskon. Torsten växte upp i tron att hans pappa var någon annan innan hans son började intressera sig för släktforskning. Och då visade det sig att han hade 3 halvsyskon. Men ingenting av det här hade hänt om inte du hade släktforskat Stefan Simander som är son till Torsten. Stämmer bra det. Vi ska snart få träffa Torsten och hans halvbror. Men jag tänkte du måste börja med, för du är en riktig släktforskare om man får säga så. Jag får säga som Monica Zetterlund i Söderkåkar. Släktforskning, det här med mitt liv. Det är ja, det verkar i alla fall 27, 30 eller 30 år av ditt 31 liv. 31 år, ja. 31 år av ditt liv har du släktforskat. Och släktforskningen, det är som dragkamp. Det är ju den enda hobbyn, eller de enda hobbyn där det går bakåt när det går framåt. Mm. Eller framåt när det går bakåt. Men du, det har ju revolutionerats med hjälp av DNA, verkligen. Ja. Och jag tänker, du började ju väldigt intensivt att släktforska på din släkt. Ja. Och det är ju släkten Simander. Och då var du ganska säker på att du var på rätt spår. Ja, egentligen började det med att jag var högstadielärare och mina elever fick uppgift att fylla i en sån här pappersantavla. Och vi kallar ju det för pappersforskning, den traditionella släktforskningen nu för tiden, till skillnad från DNA då. Och då var det en som inte visste vem farfar var, det kände jag igen. Och en sa att han visste inte vem far var. Då tyckte jag det var ju lite synd. Och då sa han, är du så duktig så fyll i papper själv då. Och då började jag. Och det var 30 oktober 1989. Och då ringde man ju runt på den tiden. Man gick till biblioteket och rullade mikrofilm och mikrofisch. Det hörde vi lite om igår, Gunnar. Mm. Och sen så fick man gå till slottet, till landsarkivet och bläddra i kyrkböckerna. Men sen så har det ju utvecklats och revolutionerats otroligt sen dess. Mm. Så idag kan alla i hela världen få tillgång till svenska kyrkböcker gratis. Och man kan dessutom med ett abonnemang få tillgång till perfekta bilder som är nästan är bättre än att titta på arkivet. Mm. Och man kan få register. Så det är väldigt mycket enklare där. Och sen kom ju då det här med DNA. Och jag var väl med på tåget lite grann från början och nosade, men jag gjorde inte DNA-test förrän 2015. Det hade jag hållit på i många år. Men då var det så att det hade utvecklats och blivit mycket billigare, mycket bättre, många fler som hade testat sig. Och det är ju bara 6 år sedan, men ändå, eller 5,5, men ändå är det många fler idag som testar sig hela tiden. Mm. Men du, jag måste stoppa det där, för att din egen historia är ju så spännande. Vi måste hinna med den. För det är ju det som gör att du upptäcker att du har varit på fel spår, ja, kan man säga alltså så? Det var ju så att jag började egentligen för att hitta min mormors farfar. Det är fortfarande olöst. Ja. Men farmors släkt är utredd och morfars okände, eller vad heter det, far, oäkta far, hittade jag och fick bekräftat. Men farfar, det hade jag ju forskat mest på, kommit tillbaka långt före 1600-talet då.
ända tillbaka till Tyskland och sådär. Och det var, jag vet inte om ni har någon bild på det, men det var permar som jag hade, släktforskarpermar med papper i. Och då var ju mer än hälften var ju de blåa farfarspermarna. 27 år av Simanders släkt. Mm. Och jag gav ut i Svenska släktkalendern, ja, och sådär 2003. Och finns på alla bibliotek i Sverige. Och min syster finansierar. Och vi var Simander från Fårö. Det var vår identitet. Men då måste man spola tillbaka lite. För det är så att min far har ju en väldigt speciell historia. Han växte upp sina första 7 år med sin morfar och mormor och trodde att de var föräldrar. Så det var hans första far. Och när han skulle börja skolan då tog fadern honom resolut och berättade att han skulle få komma till sin mor och far. Och då var det min farmor då som hade gift sig med en Edvin Johansson i Etelhem. Och då var det hans andra far, plötsligt. Men Edvin var väl inte alltid så snäll och sådär. Och då sa en grannfru när han var 11-12 år och hjälpte till. Det är inte han, du behöver inte vara ledsen, Totte. Det är inte han som är din far. Jag häver med det, jag går hem och frågar din mamma då. Och då sa hon att det var Bertil Simander. Mm. Och sen efter många turer så, när jag också hade börjat att intressera mig, så jag fick lägga ner pappa i armbrytning vid 15 års ålder för att han skulle tala om vilket förnamn det var på Bertil Simander. Och då besökte vi honom och jag gick till en advokat och fick reda på att om det stod i någon av kyrkböckerna då skulle pappa vara arvinge. Mm. För de hade ändrat lagstiftningen. För Bertil Simander hade... Han hade inga andra barn. Nej, och en gård. Ja, och då hade han ett ställe i Rone och mark. På Gotland. Mm. Och vi ärvde mark och huset och pengar som låg dolda i gamla matlådor. Och hade inte haft det så fett innan. Så det var ju väldigt välkommet. Men då tog vi också namnet Simander. Så pappa hette först Ström första 7 åren hos morfar och mor. Sen hade han sin styrfars namn från 41 till 1979. Och det är ju Johansson då. Så jag växte ju upp Johansson. Så bytte hela familjen till Simander då. För att jag skulle stå där på lagfarten när vi tog över gården. Allt skulle vara rätt. Och vi träffade vår nya släkt. Och vi blev en del av denna fantastiska släkt Simander som accepterade detta. Och så långt var det frid och fröjd. Efter år 2000 fick jag tag på Bertil Simanders fru. Mm. Som han hade varit gift men inte fått några barn. Då säger hon, det var inte han som var far. Vad säger du? Ja, det var ju storebrodern som skyllde på Bertil. Och jag berättade för pappa, han blev väl, ja, han skrattade och sa att jag orkar nog inte med mer historia om någon far. Och så var det ju det här med DNA-test. Och då var det ju bara farfarsgrenen kvar. Och då hade jag det där i bakhuvudet att hon hade sagt så, Rut Zettergren. Så då tänkte jag, måste ju se om de är kusiner eller om de är halvsyskon. Så jag fick av 3 döttrar till den här äldre brodern Folke Simander så fick jag den tredje att ta ett DNA-test. Och när svaret kom så visade sig i oktober då 2017 var det, att vi var ju inga Simander. Ni var inte Simander. Det fanns inte ett spår. Och på Gotland, Peter har ju sagt det som var här igår också, att alla är släkt med honom på Gotland, men det stämmer inte riktigt. För det finns ett undantag och vi var inga Simander. Men du, får jag bara fråga då, hur reagerar du då? Ja, då var jag redan sjukskriven en vecka för jag mådde inte så bra. Och då åkte jag ner i ett svart hål. Alltså. Det gjorde du. Ja, och din pappa, hur reagerar han? Ja, han säger att det är som att trampa luft. Alltså, att det, Men jag vet att du har sagt att du hade en förebild. Och alla skrattar ju på jobbet eftersom jag var den stora släktforskaren och släktforskarledaren. Ja, som hade hamnat. Men de skrattar väl med mig kanske. Mer än Men du ändrade fokusen och tänkte att då finns det nya släktingar som kan vara trevliga. Ja, jag hade i bakhuvudet en engelsman som hade varit... han blev av med sina släktingar och då sa han, hur känns det nu då? Jo, men nu har jag ju en ny släkt att forska på. Och då tänkte jag att så måste man ju angripa. Och sen pappa blev ju både ledsen, besviken och faktiskt arg först. Mm. Han orkade inte riktigt med det först. Men då tänkte jag, mitt livsuppgift från nu det är att gå in för att hitta vem är den okände femte fadern. Mm. Och då hade jag ju DNA-träffar på Family Tree DNA som var från USA. Som jag visste att det var någon på södra Gotland, men det var så långt tillbaka i tiden
de träffarna gick, så att det gick inte att forska på alla ättlingar och veta vem som höll sig framme vid midsommartid 1933. Vi får hoppa lite i tiden här. Det är en så spännande historia. För vi måste titta på det här första mötet. Ja. När din pappa träffar den som är hans halvbror. Får jag bara säga att när jag förde över det till ett annat bolag, jag ville säga det, att man ska ta DNA-test på flera bolag om man letar efter någon okänd. Och då när jag förde över till MyHeritage, då fick jag svar direkt att pappa hade en kusin som jag visste inte var på farmors sida. Mm. Och det var så det nystades upp, Bengt Olofsson. Då, vi ska i alla fall titta på det här mötet, för det här är det första mötet. Torsten är nu 84 år gammal och han möter sin halvbror Allan som han aldrig hade träffat och inte kände till. Och det här blev ett bra möte, eller hur, Stefan? Mycket bra. Det var MyHeritage som ordnade det. Ja, och det här är ju fantastiskt. Från att det blev ett svart hål till att det blev ett väldigt lyckosamt möte här. Och nu är det ju så att vi har också med oss pappa Torsten, som heter nu Simander, och det gör du också. Ja, vi har inte bytt, och vi kommer inte att göra det heller. Och Torsten, välkommen hit. Det är du som sitter i skjorta, får vi säga, med ljusblå skjorta till vänster här. Och sen bredvid dig på väggen här så sitter Allan Sigelin. Välkomna båda två. Jag tänkte... Tackar. Får jag börja då, Torsten, med dig? Hur var det nu att få reda på, efter alla dessa turer, att du hade tre halvbröder? Nej, två halvbröder och en halvsyster. Och en halvsyster. Hur var det här mötet som vi just har sett? Ja, mötet, det var väldigt positivt. Det var det mest glädjande i alltihop, att alla var så positiva. Ja, för det har varit Så när jag fick reda på det så gick jag en bit ifrån marken ett tag. Ja. Ja. Men det var Stefan Sambo som räddade mig och sa att det spelar ingen roll vad du har för anor. Du är du i alla fall. Mm. Och då landade jag lite grann. Och då tänkte jag att han kan aldrig få tag i min far. Det som lät han nål i en höstack. Men du fick syskon. Men det var mer glädjande då att jag har funnit varandra. Och allt det. Tyvärr så är vi ju så gamla så att vi kan inte umgås så väldigt flitigt. Nej. Och coronan som att det är till en massa också. Torsten, jag ska säga också till Allan, det är ju ett märkligt år nu naturligtvis att ni inte kan träffas och ni kan inte heller vara här. Men hur var det för dig att få reda på att du hade Torsten som halvsyskon? Det var en spännande sak. Från början trodde jag inte på det. Det var ju egentligen ett skämt, men jag kunde ju medverka och säga hur det går. Och sen när det kom och tog DNA-prov på mig och Katinka. Och sen gick det ett bra tag, och för två år sedan så träffades vi då i Sverige, i Stockholm. Och det var en jätteklämmen, en hel eftermiddag och en halv kväll fick vi umgås, och var två filmteam där, och det var väldigt stojigt och glatt. Och efter det så blev det ju inte bara en halv bro, det blev ju tjena brorsan. Det var jätteklämmigt. men vad, kan ni känna igen likheter hos varandra? Ja, vi hade en del likheter. När vi kom igång så har vi svårt på att hålla tyst på något vis. Vi pratar mycket. Och sen är det ju så att vi är likt pappa fram och våra mammor bak, kan man säga. Och han har ju vågor i håret, vilket jag inte har, och inte min andra bror. Så det är lite olikheter, men annars var det glättigt och glatt, och det var väldigt trevligt. Och vi hörs nu per telefon vid årsdagar och jul och sådär. Ja. Men coronan över så kanske vi kan träffas en gång till. Ja, Torsten, hur var det att få ännu en pappa då, i alla fall kunskap om en pappa? Fick du reda på mer om vem han var? Ja, inte så mycket, men... Det var ju samma socken i alla fall, så ni hade ju gemensamma bekanta och minnen och så. Allting har ju inträffat inom en
väldigt liten yta. Ja, inte bara Gotland utan en liten del av en socken på Gotland, eller hur? Vad kunde du känna igen dig i Halland? Kunde du också känna igen något släktdrag? Ja, vi har ju samma humor och lättsamma människor. Jag förstår. Jag förväntar mig att jag ska kunna komma ner till Gotland och besöka honom på hans där han bor. Ja. Det ser jag fram emot. Men jag vet inte hur den här sommaren kommer att bli igen. Vi får hoppas nu vaccinet kommer och att ni får träffas i den trakt där ni båda ändå har era rötter. Det skulle ju vara spännande. Precis. Stefan, det här har ju varit en hisnande resa. Ska du börja nu släktforska eller du har redan börjat på en ny släkt? Ja, det har jag börjat. Det börjar med. Den är kartlagd. Är allting relaterat till Gotland? Ja, nu blev det ju så då. Ja. Mm. Absolut. Och ja, inte på den här sidan. Ja, just det, på din nya, ja, din nya släkt. I stort sett så är det så. Ja. Men nu den här gången behöll ni namnet Simander, ja, fast det egentligen inte är någon släkt. Det uppstod en diskussion. Mina barn och familj heter ju också Simander, men det är ingen som vill byta bort det namnet. Det räcker men, nu. Men det börjar på SC i alla fall. Ja. Men, var du med vid det här mötet också? Ja, oja. Jag var ju med och ordnade. Vad upplevde du då? När de... ja, det var ju, för mig var ju det julafton i kubik som en del säger. Mm, för det är ju din släkt, nya släkt också. Ja, absolut. Och jag har ju varit hem till alla. Mm. Har du träffat i din generation också? Nej, inte mina kusiner. Nej. Men de har skrivit till mig med anledning att det här skulle hända. Och de tittar nu. Mm. Jag får vinka till dem. Och vi får vinka till dem. Och det är ju så roligt när man kan känna igen saker som de här. Ja, alltså för mig var det så. Det kom inte fram riktigt att när jag träffade Allan där så tyckte jag att det var som att träffa pappa. På vilket sätt var det så? Ja, men just där de sa att det var samma... Ja, först den uppknäppta skjortan bara över kroppen, för det har de alltid. Och jag med brukar. Och sen också värmen, sociala pladdret, om man får säga så. Eller, och humorn. Ja. Och det var som att träffa sig själv. Det var nästan lite läskigt. Men rörande låter det. Väldigt rörande och väldigt glädjande. Mm. Jag kände direkt att det var det. Och det var faktiskt så att den första vi testade, det var ju inte Allan utan det var en kusin till honom. Som var närmare i ålder med min farmor. Han var 18 och farmor 17 när det hände då. Men Henry då, som är Sigelin, som är farfar, han var 23 och hon 17. Och han hade bil. Mm. Men då sa de att du är så lik Allan Sigelin. Vem är det? Ja, han bor i Levide och han är precis som du. Och det var ju så. Och då hade du ingen aning förstås? Nej, då hade jag ingen aning. Så att när det testet visade sig då var kusin och inte halvbror, då ringde jag till Allan och sa, ja, får jag ge lamm i mat så ska ni vara så välkomna. Eller hur? Och sen så blev det ett fantastiskt möte. Ja, och nu hoppas vi att det snart är dags för alla att träffas igen. Ja. För det har ju varit ett otursår på det sättet. Och sen visar det sig att systern nu som inte så representerar Berit, hennes dotter bodde ju nästan granne med pappa i Åkersberga. För där så de träffades först nästan, eller näst först. Men du, om nu folk som tittar på det här blir sugna på... Mm. Man kan ju få reda på saker som man inte vill eller har förväntat sig. Ja, det händer då. Alltså, jag hjälper ju folk att hitta farfäder och släkt. Mm. Dagligen. Nattligen också. Mm. Och är det alltid så att det blir positivt? Nej, det har hänt några gånger att man kanske... stöter på öden som är tragiska framför allt. Det är olyckliga omständigheter. Och så mera. Men väldigt många familjehemligheter nystas ju upp. Ja, det finns det är med också. Dubbelt i den. Ibland så förblir de hemliga. Förutom mig och den som har fått reda på sin släkt. Men det publiceras aldrig. Mm. Och sen har du barn. Och hur reagerar de då? Ja, men de tyckte väl att det var... spännande. Omtumlande och spännande. Ja. Men jag skulle säga att det är väldigt många nu som får träffar på sina okända fäder. Och det är ju viktigt det här att man har en släktforskning i botten ofta. Mm. Men ju fler som testar sig, desto enklare är det. Snabbare går det ju att få reda på vem
den här okända... Och så finns det de som kanske inte vill forska det för... Ja, det finns ju donatorer och sådär. Ja, du... Nej, men de flesta blir väldigt positiva. De flesta positiva. Blir positiva. Ja, ja. Man får en massa förklaringar till saker som man kanske har funderat på. Ja, hörni, Torsten och Allan, man ser ju att ni båda är lika på många sätt och jag hoppas verkligen att ni får träffas snart på Gotland. Och har riktigt... säga, den enda negativa till det här, det har varit min halvsyster på mammas sida. Hon har väldigt svårt att tro på det här. Ja, okej. Men alla kanske måste ha sin tid för att hinna med i de här vändningarna. Det har varit ganska många i ditt liv. Jajamän. Ja. Tack ska ni ha för att ni var med. Tack. Och tack så mycket, Stefan. Du inspirerade nog många att börja släktforska. Ja, jag hoppas det. Det är väldigt spännande. Ja. Det är jättemånga som redan har hört av sig. Ja, vad roligt. Ja, så det finns kul att göra. För du hjälper också. Ja, jag hjälper folk också. Men, jättekul. Och det finns hjälp ute på nätet, Facebook och på anbytarforum och så. Ja, vi ska prata mer om det faktiskt i veckan. Ja, jag vet ju det. Men hör av er och testa er och släktforska. Det är livet. Tack ska du ha.